Hej, jag heter Valentin Andersson. Jag har bestämt mig att starta en blogg om livet här i Thailand. Jag kommer att berätta om hotellet som vi stannar på nu. Vi har varit här snart 4 veckor. Och det kommer jag göra i nästa klipp. Jag kommer visa er mer runt i det här vackra hotellet som jag stannar i just nu. Som ägs av en skotte som nyligen har byggt det. Vi var den första gästen på hotellet, vilket vi ser som en stor ära. Jag kommer berätta om olika platser runt om här i Thailand och framförallt runt Pattaya. Vi stannar på en plats nu som heter Bang Saley, som är en liten fiskeby fortfarande. En liten bit, 20 kilometer utanför den stora staden Pattaya i Thailand. Jag kommer ta med er till olika platser som är värda att besöka runt om här. Och berätta om atmosfären, kommer berätta om prissättning. Kommer ta med er till olika restauranger. Runt omkring här finns det väldigt mycket seafood. Skaldjursmat som är alldeles delikat. Det finns restauranger som serverar svenska rätter, danska restauranger, irländska restauranger, pubbar. Runt omkring här är det ganska lugnt, mycket lugnt skulle jag vilja säga, men man har ändå den stora staden Pattaya på 20 kilometers avstånd som vi även kommer att besöka. Jag kommer åka runt med min lilla skoter som står här. Så ser den ut. Hotellet som vi bor på här. Jag kommer visa er lite från utsidan nu. I nästa klipp så kommer jag visa mera från insidan också. Det heter Asias Beach Apartments. Och härifrån är det bara 200 meter till havet. Så jag kommer ta med er på en promenad ner till stranden. Så ni får se hur härligt det är runt omkring här. Jag hoppas att ni vill besöka denna blogg ofta. Jag kommer lägga upp klipp minst en gång i veckan där ni får veta mer. Hoppas ni kan prenumerera och följa mig för att få mer information. Jag kommer berätta allt som kan vara intresse för er som funderar på att åka till Thailand eller som ska åka till Thailand. Jag vill göra det lättare för er att förstå vart ni kan åka, vad ni ska betala, hur man ska få ut det mesta av livet när man är i detta underbara land. Tack, hej då!